Trollåsen utanför Vingåker, lördag den 20 maj. Det här, det är folkrace. Det finns runt 130 folkracebanor i Sverige och det anordnas hundratals tävlingar varje år. Så var du än bor i landet, här finns kultur och folknöje även för oss som inte bor i en storstad. Först ut ur första kurvan har en stor fördel, men bilarna ska köra 3 varv och mycket kan hända på vägen. Andra varvet. En motortävling är en jätteorganisation som kräver massor av frivilliga funktionärer. Och som med all motorsport är det ett stort fokus på säkerhet. In på sista varvet och något har hänt. 6 cars enter, 5 cars leave. Björkman göra någonting eller stå upp på svaren här? Ja, upp på tiden ut lite grann. Björkman kommer med flanken, men det blir upp va? Ja, nära Björkman, men det är någon meter. Det blir upp va, Björkman, Wallenberg, Eriksson. En del av spänningen med folkrace är att det alltid kan hända saker under loppet. Det är gamla, ombyggda bilar. Och jag ska prata med en som vet vad det handlar om. Kim Kristensen heter jag. Och du håller på med folkrace? Ja. Du bygger bilar också? Ja, det har blivit några stycken genom åren. Har det blivit. Vad behöver man göra? Vad behöver man ändra på en bil för att den ska funka som folkracebil? Ja, man behöver riva ur all brandfarlig inredning. Stoppa i en bur. Ja, det är väl ungefär det som är grunden. Hur lång tid tar det ungefär? Det beror på vem som bygger. Jag kan hålla på i månader, men de som är skickliga gör på en vecka. Alla bilarna är ju till salu efteråt. Ja. Kan man gå plus på att bygga en bil? Inte nu för tiden. Förr kunde man göra det, men nu är det väldigt svårt. Vilka bilar är bäst? Det är Saab. Saab 99. Jag har en gammal Ford Focus kombi. Funkar den? Ja, det gör den. Alla bilar funkar ju. Kör du själv också? Ja, jag kör idag. Du kört? Ja. Hur gick det? 2, 3, 2 har jag blivit idag. Någon final blir det i alla fall. Jättekul. Får man jobba sig därifrån. Är ni ett team som tävlar tillsammans? Nej, vi är ett gäng som kör. Gemenskapen. Hur länge har du hållit på? 19 år i år. Så det har blivit några år, några hit. Vad krävs om man ska börja med folkrace? Ja, man behöver ta en licens. Det är svårt? Ja. Nej. De går igenom lite flaggor och säkerhet och sånt där. Och det mesta går ju att läsa sig till eller fråga. Ja. Har du fler race idag? Nej. Nej. Det är bara idag. Färdigtävlad? Ja. Eller ja, kanske final. Vi får se.
blir. Ja, jag håller tummarna. Ja, Lycka till. Tack. Tack. För att få tävla i folkrace så behöver du en licens. Och för att få den behöver du gå en teorikurs och vara medlem i en motorklubb. I Sverige behöver du inte körkort för att köra folkrace och du kan börja tävla med en juniorlicens redan från det år du fyller 15. Vill du veta mer så kontakta din närmaste motorklubb. Innan första start har bilarna säkerhetsbesiktigats och förarna har haft ett möte där de gått igenom vad som gäller under tävlingen. Startordningen för kvalheaten avgörs genom lottning. Och eftersom det är många heat som ska köras under en tävling så förbereds startplattan så fort förra heatet har gått iväg. Tävlingsfordonen står redo och kör fram så fort de får klartecken. När banan är fri visas skylten Ready to Race. Här går starten med rött och grönt ljus. För att kommunicera med förarna under tävlingen används flaggor. Målflaggan känner de flesta igen. Gul flagga varnar för fara. Det kan vara ett hinder i banan. När gul flagga visas får man inte köra om eller utnyttja situationen för att komma ikapp framförvarande. Röd flagga betyder att loppet är avbrutet, till exempel vid tjuvstart. Grön flagga betyder att banan är fri. Vit flagg, det betyder att det finns arbetsfordon ute på banan. Kommer att räcka upp sig i ledningen också. Ja. Och ett skifte. Den andra juni som... Dessutom finns det några flaggor som visas tillsammans med förarnummer. Svart flagg betyder att föraren har blivit utesluten ur heatet och måste återvända till depån. Svartvit diagonalflagga, det är en varning. Föraren har blivit rapporterad för osportsligt uppträdande. Svart flagga med orange prick. Teknisk flagg. Den uppmärksammar föraren om att fordonet har ett fel som kan vara farligt och att han ska köra in i depå. Svängande flagga betyder omedelbar fara och föraren ska stanna bilen direkt. Som man kan se på bilarna så är viss kontakt tillåten. Men medvetna eller farliga manövrar kan leda till diskvalifikation eller straffpoäng.
årgång 4-3. Åström där vi vänder blickarna till Lappariandet. Folkrace är tänkt för att göra motorsport tillgänglig även för den som inte har en tjock plånbok eller multinationella sponsorer. Och för att bilarna inte ska bli för extrema så är alla tävlande bilar till salu efter tävlingen till ett fast pris, 8 000 kronor. Alla närvarande vid tävlingen som är gamla nog att få tävla får lägga anbud på bilarna. Avgiften för att lägga ett anbud är 200 kronor. Om flera personer lägger anbud på samma bil så avgörs försäljningen genom lottning och bilägaren måste sälja. Vill du hitta tävlingar i din närhet så är det bara att söka på Folkrace och på din ort. Det här är alltså Folkrace. Vill du se rally istället så kan du se den här videon. Midnattssolsrallyt passerade min gård för några år sedan och här kan du se 100 bilar i samma kurva. Tack för att du tittade. Vi ses snart igen.